veckans avsnitt ska Daniel blåsa Malin. Välkommen! Men kommer kärleken att hålla efter första träffen med svärföräldrarna? Mamma, det här är Malin, Daniels nya flickvän. Jag tycker hon ser ut som en slampa. Det här är min fittspegel. Ja. Hej, hej! Hör ni? Nu ska vi ha lite underhållning här. De trosorna är mina. Svärföräldrarna från helvetet. Måndag 5:00 i 10:00 i Kanal 5.